Om man är på Dreamhack så är det viktigt att äta bra efter en kväll av arbete. Så nu ska vi hitta Jönköpings bästa hamburgare, tänkte vi. Nu lackar det mot julen. Nu är vi i det superreligiösa Jönköping för att besöka Dreamhack Winter 2019. Och vi tänkte då, ja, mat måste man ju ha. Burgare är himla gott. Så vi tänkte börja med att käka här på Brooklyn Burger. Och sen tar vi oss vidare efter det. Nu har jag fått på mig kläder också. Ja, du var helt naken innan. Jag både över och under. Jag tycker det är... Jag sover bäst som jag sover helt naken. Det är konstigt om man delar en dubbelsäng, men vi känner varandra så pass bra nu. Så att... Vad är det för något nu då? En Brooklyn Classic. Ja. Med lite grillad stekt silverlöv. Och så gott. Ost och va? En klassiker som man brukar ta. Det brukar man behöva så här efter så här många kvällsmöten också. Nattliga. Så det här kommer bli bra alltså. Välförtjänt. Det här ser riktigt lovande ut vill jag säga. Vilken så här härligt hemmagjord köttpuck. Jag får se den där, håll upp den. Det var lite hetta i deras sås. Jag har fått höra att jag säger dressing, konstigt. Istället för dressing. Dressing. Det är du säger dressing. Istället för dressing. Den var god. Genomstekt kött. Kul bröd, eller? Ja, så bröd var bra. Nu när jag tänker efter så kanske det var lite för mycket senap på den. Ja. Det kan man ju bara säga ifrån när man beställer liksom. Ja. Det var rätt tjock köttbit, eller? Undrar vad det är för typ av kött alltså som utgör själva pucken. Väldigt mycket ketchup och senap. Och köttet är lite halvkonstigt. Jag skulle säga att det påminner lite om åt kebabhållet. Förstår du vad jag menar? Kebabhållet? Va? Nej, det går inte med på. I konsistens, inte smak. Jaha. Det är svårt också att bedöma smaken när det smakar så mycket ketchup och senap som denna gör. Liksom. Men den är ändå, för min del är det en godkänd burgare så har en söndag klockan ja, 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 såklart. Frågan om det är Jönköpings bästa. Det vet jag inte riktigt. Vi får nog känna in smakerna lite, så rör vi oss vidare till nästa ställe. Rob's Burger and Steak. Välkommen in. Har du själv satt ut alla de prickarna själv på din tröja? Vi gör allting själv, så att vi har suttit och duttat lite av liksom. Satt en sån stencil som har vi liksom duttat och målat. Jag tror i alla fall det är det som Jimmy har gjort när han har tryckt tröjan. Men han sån skärmtryck kallar han det. Screentryck. Jag vet inte riktigt vad du menar. Nej, jag tror det är när man målar liksom. Han har väl jättestora potatisar som man trycker med så. Jag tror det är som man gör i alla fall. Bra blir det. Finns på slash.gg. Det är vår egen webbshop. Om ni känner att ni vill stötta oss med allt. In där och titta. Det är ju riktigt välkryddat kött, verkligen. Jag får känslan av att det är en burgare som man måste vara rätt så hängiven när man ska äta den. Det är liksom bara så, fuck it. Ja. Jag kör. Mycket sås som droppar ur. Inte det bästa kött jag ätit va, men fan härlig liten crisp stekyta där. Den kändes aningen torrare än på Brooklyn. Alltså köttet var lite väl tillagat. Då vi hade fått nya kunder. Fick vi nya kunder? Nu var bara för att du pratade om din tröja ju. Ja, det går direkt. Men som du säger, det är en bra början. Det är nice. Bättre eller sämre än Brooklyn? Bättre faktiskt. Jag är faktiskt förvånad över
just att detta här är så brandat ett steakhouse. Mm. Då är man ju van, eller mer van vid att få en sån här där. Bistroburgare som är riktigt stor. Men som kniv igenom. Ja, exakt. Och en träbricka. Men, så det här var bra. Positiv överraskning för dig då. Mm, verkligen. Så efter att ha snackat med många Jönköpingsbor och Dreamhack-besökare så är det ju Badabing som är på allas läppar när det gäller bästa burgaren i Jönköping. Så vi får väl gå in på vad heter sista stället. Badabing! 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 Så vi går in och kollar hur det är. Tjena, välkomna. Hallå ja. Läget? Det är bra. Kolla. Tack så trevligt där med. Ja, tack. Du, den var vacker. Väldigt höga borgare här i Jönköping. Var riktigt snygg den. Ja, verkligen. Fotogenisk jäkel. Det känns som spontana tankar här nu. Det är ju att det som till var en välkryddad, vältillagad borgare. Mm. Vad är det på dem? Vad tog vi för något? Vi tog en servitören heter den. Ost, ketchup, senap, dressing och silverlök. Ja. Kör vi från här nu. Ett bett. Riktigt härlig ost. Cheddarn på denna här var riktigt nice. Ja, vad säger du så inuti den? Mm. Lite synd att man inte har det här kuvertet till dem. Ja. Man behöver det. Hamburgare fick jag inte kommit till Jönköping. Det är inget ställe som hade det. Den är god alltså. Håller de vad de lovar. Mm. Det här var riktigt nice. Och chili cheese tyckte vi också. Vi var så sugna på lite heta. Vi kan inte fuska med burgar, men vi kan ju i alla fall köpa chili cheese eller få pommes. Exakt. Jag tycker alltid burgare blir så himla snygga när man ser pepparkorn och grejer liksom. När man ser att de är kryddade. Mm. Ja, alltså det var riktigt nästan lite rökig källan. Alltså det var väldigt mycket smak i den. Ja, det var väldigt rökigt. Det är som att... Vi gick upp en nivå här faktiskt. Och här kör de bordservering också. Man fick snösa ner och lägga sin beställning. Jag vet inte vad början kostar. Vad kostar den? 110? 115? 10 tror jag. 110. Mm. Och det där på förra Rob's Burger Steak. Där kostade den 115. Då kostar början på Brooklyn 89. Så det är faktiskt lite prisskillnad. Men sen tror jag att pommes, det fick vi. Pommesen ingick på Rob's, så att det blev nog plus minus, whatever. Glas med vann också för det. Ja men det här var kanon. Ska vi dela på det här var, ja. Vi får mumsa vidare. Hitta ett lämpligt ställe där vi ska leverera lite betyg och utse vilken burgare som är bäst i stan. Så, nu har vi ätit på Jönköpings tre bästa ställen. Ja, det tror jag i alla fall. Alltså, ja. Alla tips vi har haft, allt googlande vi gjort, så tror jag att det är de här tre ställena som gäller i Jönköping. Mm. Har vi missat någonting som ni tycker är Jönköpings bästa, men vi lämnar en kommentar så behöver vi komplettera nästa gång vi är här. Får vi vänta till sommaren då. Men vi har käkat på Brooklyn Burger, Rob's Burger och Steaks, vad heter det? Ja. Och Badabing. Och jag tyckte det gick... Vi liksom, det trappades upp. Mm. Det blev bättre och bättre. Ja. Även om man brukar oftast, särskilt här, dagen efter hårt kvällsarbete, kan tycka att första stället alltid är det godaste. Ja. Som att man är hungrig, taggad. Ja. Första stället har ju alltid lite bättre utgångsläge eftersom man är mer hungrig idag. Mm. Men ja, första stället, jag nämnde lite grann här att jag tyckte det påminde om kebab. Och det var ju inte smaken, utan det var mer hur det såg ut och hur det satt ihop. För det kändes som att det hade varit stekt på olika omgångar, så att man bara tryckte ihop mot slutet så att det liksom var olika, fattar du vad jag menar? Ja, jag förstår. Att köttet liksom satt ihop lite konstigt. Ja. Lite för genomkört kött skulle jag säga. Och för kladdigt, för mycket ketchup senap. Ja just det, var för mycket ketchup senap, ja verkligen. Och sen så var pommesen jävligt tråkig också. Ja, exakt. Men jag tycker att stället i sig, Brooklyn då, är värt tre små håriga habbasuk. I do agree. Det var en bra benchmark start för Jönköping. Ja.
Och sen så ställe nummer två. Mm. Robs. Det var ett halvt steg över liksom. Ja, ja. Trevlig lokal. Mm. Början blev bättre, ja. Men inte super mycket bättre. Nej, en positiv överraskning kan jag tycka. Mm. Men pommesen var svinbra där. Ja, det var de verkligen. De påminde om, fan, det var något ställe vid Casuals pommes. Mm. Alltså just att de har bra jättebra yta. Crisp, ja. Verkligen. Och vad gav vi, vad tycker du, Robs? Ja, men 3,5 i alla fall alltså. 3,5 liten hårig habasuk. Exakt. Och sen så nu, sista stället, vi står framför Badabing här, ja. I Jönköping. Trevlig lokal. Ja. Trevlig personal. Ja. Burgaren, sjukt vacker. Ja, vilken vacker skapelse. Alltså såg ni. Så jävla snygg burgare. Och så jävla god. Mm. Vi tog mycket, ju bara en väldigt basic. Och det var väldigt mycket smak och lite rökig, rökighet i osten. Mm. Bra, bra kött, lagom stekt liksom, inte torrt. Och sen så brödet, nice. Ja. Det skulle jag säga, detta är Badabing är Jönköpings bästa burgare. Ja. En 4 landar vi på där. Ja. Lite reservation för att ja, men jag vill lägga till en halva då. 4,5. Okej. 4,5. Ja, tycker jag. För jag känner det, hade man bett om lite så här lite hackad jalapeño på den början vi åt. Mm. Fått lite hetta i det så hade den ju varit. Vad har ni det? Ja. Badabing har Jönköpings bästa hamburgare enligt oss. Skriv en kommentar om vi missar något ställe. Ja, lämna en like för katten om ni tycker om den här typen av video. Nu vet ni vad ni ska äta om ni är på Dreamhack eller i Jönköping överhuvudtaget. Det är väl Dreamhack som är de flesta som tittar på oss som är i Jönköping för det. Så att, prenumerera också. Mm. Så ses vi en annan gång. Ska vi in och värma oss nu? Ja, det är rätt kallt nu. Hej!